You, we've got the Queen Elizabeth Bridge. We've got a few like it. Oh, no, it's still for top. Still a London big man. Dublin and double rainbow. Yeah, there you go. Yeah, the walks still have to be England. You're to Tavla, mate, too. Bifrost, Fergen, that is Bifrost. Kallas det gamla Teutonic. Helt skåpning, det är så annorlunda på svensk och sånt. Thank you.
Den ena blev svagare och den andra blev starkare. Jag har trillat när jag åkte skidor och jag kom på vad det var grovt ut snön på en skiskog, så jag riktigt slog huvudet. Ja, det var dumt. Jag var i Jämtland och började åka skidor. Men det var för att du skulle ha varit här. Ja. Släta backar. Släta backar, just det. Släta backar, det ska man ha. Det här är bara lite kick. Ja, jag har boken och hans där i...
Ska du stiga av så jag kan fylla dig? Nej, det behövs inte. Nej, du kan ha den igen. Ja, jag har riksgränsen här. Men säg någonting, du kan ju höra så. 1930 steg i slutet på juli så sa mor, nu ökar vi inte riksgränsen. Ja, vi var 5 döttrar. Vi satt oss på tåget och åkte upp till Stockholm. Och så hamnade vi här efter 2 dagar på Lapplandet. Och det var ju här där riksgränsen. Och här har ni den gamla byggnaden som är kvar. Och hit kan ni minna våra barn varit på skidor. Jag vet särskilt Erik och här. För 2 år sedan. Nu är det trevligt att Sheila har fått stämpel också. Tack. Och jag fick lära mig att zooma in. Jag zoomed in. Ja. Undrar vad jag har sagt. Vill du stanna? Ja, det var en som gammal byggnad, det syns det på något sätt. Jaha, ja. Ja, det är en gammal så du har varit här, mamma? Tack. Men det går så utan distans där vi tåget stannar där då och då. Ja, vissa går. Ja. Det var ingen Lapplandia för den riktigt. Det var ju inte sant. Ja, det är ju från Abisko.
Ja, för de är urgamla.